Lektion 1. Viktigt att handla mat. Morgon Anna, jag fick också lite mjölk, bröd och ägg. Hittade du allt du behövde? Hej John, det gjorde jag. Jag lyckades få i mig ingredienserna till middagen ikväll. Det är fantastiskt att höra. Vad planerar du att laga? Jag gör en rejäl grönsakssoppa. Den är perfekt för detta kyliga väder. Låter tröstande. Jag älskar en god soppa, speciellt när den är hemlagad. Absolut. Det är så mycket hälsosammare än köpta alternativ. Lägger du till några speciella kryddor eller örter för att förhöja smaken? Ja. Jag brukar lägga till timjan och rosmarin. Det ger soppan en härlig doft. Den kombinationen måste jag testa. Färska örter gör verkligen skillnad i maträtter. Lektion 2. Kundhjälp. Hej Anna, jag ville be om din hjälp med något. Hej Johan, såklart. Finns det något annat jag kan hjälpa dig med? Jag försöker organisera mitt schema för veckan, men jag är lite överväldigad. Jag kan hjälpa till med det. Har du funderat på att prioritera dina uppgifter? Det är en bra idé. Jag blir ofta avstängd av mindre viktiga saker. Det händer de bästa av oss. Att göra en lista kan hjälpa dig att hålla fokus. Det ska jag definitivt prova. Hur brukar du organisera dina uppgifter? Jag kategoriserar dem utifrån brådska och vikt. Det hjälper mig att ta itu med det som behöver uppmärksamhet först. Det är vettigt. Jag ska ge det ett försök och se om det förbättrar min produktivitet. Lektion 3. Hitta den perfekta passformen. Hej Anna, jag letar efter jeans i storlek 28. Hej John, låt mig kolla racket åt dig. Vilken stil är du intresserad av? Jag föredrar en slim fit. Det är bekvämare för mina dagliga aktiviteter. Det låter trevligt. Slim fit jeans kan vara ganska mångsidiga. Har du en specifik färg i åtanke? Jag brukar gå för klassisk blått, men jag är öppen för att testa svart också. Båda är bra val. De kan enkelt kombineras med olika outfit. Exakt. Jag gillar att hålla min garderob enkel men ändå snygg. Har du hittat några bra jeans nyligen? Jag köpte nyligen ett par slitna jeans. De ger en trendig look samtidigt som de är bekväma. Nödställda jeans kan ge karaktär. Jag borde överväga den stilen också. Definitivt. Och om du inte hittar storlek 28 kan det också hjälpa att be om hjälp att hitta rätt passform. Bra poäng. Jag kommer ihåg att fråga om jag inte hittar det jag behöver. Lektion 4. Omfamna självbilden. Morgon Anna, jag har funderat på hur många bekymmer människor har för det fysiska utseendet. Hej Johan, det är ett intressant ämne. De flesta människor skulle vilja ha ett perfekt utseende. Sann. Det verkar som om det finns ett konstant tryck för att uppfylla vissa skönhetsstandarder. Ja, och det kan vara ansträngande. Det är viktigt att omfamna vår unikhet istället. Jag håller helt med. Att fira vår individualitet kan leda till större självacceptans. Exakt.
Sociala medier porträtterar ofta orealistiska bilder, vilket kan påverka vår självkänsla. Det gör det. Att ta pauser från sociala medier kan hjälpa oss att fokusera på vårt verkliga liv och vårt eget värde. Absolut. Att omge oss med positiva influenser är nyckeln till att bygga en sund självbild. Bra sagt. Låt oss påminna varandra om att uppskatta vilka vi är, brister och allt. Lektion 5. Förstå din publik. Hej Anna, jag har funderat på vår marknadsföringsstrategi. Hej John, det är ett viktigt ämne. Vi måste identifiera målgruppen och deras preferenser. Rätt. Att förstå vår publik hjälper till att skräddarsy våra budskap mer effektivt. Exakt. Vi bör genomföra undersökningar eller samla in feedback för att veta vad de verkligen vill ha. Bra idé. Detta kommer att göra det möjligt för oss att skapa innehåll som resonerar med dem. Att analysera demografiska data kan också ge insikter om deras intressen och beteenden. Ja. Det är viktigt att anpassa vårt tillvägagångssätt baserat på dessa resultat. Och att hålla koll på trender kan hjälpa oss att hålla oss relevanta på marknaden. Håller med. Låt oss sammanställa våra idéer och utveckla en omfattande plan för att nå vår publik på ett effektivt sätt. Lektion 6. Den perfekta picknickdagen. Hej Anna, hur är vädret idag? Det är ganska soligt, eller hur? Hej John, ja det är det. Solskenet gör den perfekt för en picknick i parken. Absolut. Har du några favoritpicknickplatser i åtanke? Jag älskar den botaniska trädgården. Blommorna är vackra och det är vanligtvis inte för trångt. Det låter härligt. Vad brukar du packa med dig på en picknick? Jag tar gärna med smörgåsar, färsk frukt och lite uppfriskande drycker. Hur är det med dig? Jag brukar packa snacks som ost och kex, tillsammans med några hembakade kakor. Mums. De låter förtjusande. Vi borde göra en lista över saker att ta med. Bra idé. Låt oss också överväga några utomhusspel att njuta av när vi är där. Det skulle göra det ännu roligare. En frisbee eller en filt för att koppla av låter perfekt. Jag kan inte vänta. Det kommer att bli ett underbart sätt att njuta av det soliga vädret och varandras sällskap. Lektion 7. Omfamna lokal kultur. Morgon Anna, när jag reser försöker jag alltid fördjupa mig i den lokala kulturen. Hej John, det är ett fantastiskt tillvägagångssätt. Det förhöjer verkligen reseupplevelsen. Absolut. Att prova lokal gatumat är ett av mina favoritsätt att få kontakt med en plats. Jag håller med. Gatumat återspeglar ofta de autentiska smakerna i regionen. Har du någon favoriträtt? Jag älskar tacos när jag är i Mexiko. De smakar så fräscht och levande. Det låter läckert. Jag tycker om att prova lokala bakverk när jag är i Europa. De är alltid en njutning. Att interagera med lokalbefolkningen kan också ge fantastiska insikter i deras traditioner. Ja. Att delta i konversationer kan leda till underbara rekommendationer för dolda pärlor. Exakt.
Det handlar om att ta till sig upplevelsen och lära av dem runt omkring oss. Lektion 8. Vikten av löften. Hej Anna, jag har funderat på betydelsen av löften i våra liv och i våra lagar. Hej John, det är ett spännande ämne. Löften utgör grunden för tillit och relationer. Absolut. Även om vår nation ibland har stannat upp och ibland försenat med att hålla löften, måste vi följa upp. Ja, det är viktigt för att upprätthålla trovärdighet och säkerställa rättvisa. Hur tror du att vi kan uppmuntra ansvarsskyldighet? Jag tror att det är viktigt att främja öppen kommunikation. Människor ska känna sig bekväma med att diskutera sina åtaganden. Jag håller med. Transparens möjliggör bättre förståelse och samarbete. Dessutom kan undervisning om värdet av löften från en ung ålder ingjuta integritet i framtida generationer. Bra sagt. Det är viktigt för att bygga ett samhälle baserat på ömsesidig respekt och samarbete. Låt oss hoppas att vi alla kan sträva efter att hålla våra löften, både personligen och kollektivt. Lektion 9. Att förutse en konstnärlig helg. Hej Anna, det längtar till vår artistiska helg. Hej John, jag också. Det kommer att bli en uppfriskande paus från vår vanliga rutin. Absolut. Jag ser fram emot att utforska gallerierna och kanske till och med prova att måla själva. Det låter spännande. Har du någonsin målat förut? Eller blir det här en ny upplevelse för dig? Jag har pysslat lite, men jag är definitivt ingen expert. Det ska bli kul att lära sig tillsammans. Att lära sig tillsammans är det bästa. Vilken typ av konst är du mest intresserad av? Jag är fascinerad av abstrakt konst. Det verkar så uttrycksfullt och öppet för tolkning. Jag älskar också abstrakt konst. Det tillåter så mycket kreativitet. Har du någon favoritartist? Jag gillar Claude Monet. Han är väldigt känd. Jag är ett stort fan av Claude Monet. Hans användning av färg och ljus är bara fascinerande. Monets verk är vackert. Vi borde definitivt besöka en plats som har impressionistisk konst i helgen. Lektion 10. Researrangemang. Morgon Anna, jag hörde att de erbjuder boende- och måltidskuponger för vår kommande resa. Hej John, det är bra. Vi kan åtminstone spara lite pengar på mat och logi. Exakt. Var du tvungen att boka boendet själv? Eller ordnades de åt dig? De ordnades åt mig, vilket underlättade planeringen mycket. Hur är det med dig? Jag var tvungen att boka min, men jag hittade en hel del på nätet. Det är alltid trevligt att spara lite pengar. Absolut. Att hitta bra erbjudanden kan verkligen förbättra reseupplevelsen. Rätt. Planerar du att utforska det lokala köket medan vi är där? Definitivt. Jag tror alltid att prova lokala rätter är en av de bästa delarna av att resa. Jag håller med. Jag kan inte vänta med att smaka på de lokala smakerna och kanske ta tillbaka några recept. Lektion 11. Vårda minnen. Hej Anna, det är så viktigt att vårda och minnas våra reseupplevelser. Hej John,
Jag är glad att höra det. Dessa minnen formar ofta våra perspektiv. Exakt. De ger berättelser som vi kan dela med andra. Har du ett favoritreseminne? Ja, att besöka de antika ruinerna i Rom var oförglömligt. Historien var så påtaglig. Det låter otroligt. Jag minns att jag vandrade i bergen och kände mig helt i fred. Naturen har ett sätt att jorda oss, eller hur? Några framtida resplaner på din horisont? Jag funderar på en resa till Japan. Jag vill uppleva kulturen och körsbärsblommorna. Det skulle vara fantastiskt. Japan har en så rik kultur och utsökt mat. Absolut. Jag hoppas få många fler älskade minnen på den resan. Lektion 12. Effekten av arbetsstilar. Hej Anna, jag har märkt att när jag jobbar i korta skurar känner jag att jag får mer gjort på det sättet. Hej John, verkligen. Jag har hört att det faktiskt kan minska produktiviteten för vissa människor. Det är intressant. Jag undrar om det beror på individens arbetsstil. Definitivt. Vissa trivs med struktur, medan andra behöver flexibilitet för att behålla motivationen. Exakt. Jag tycker att det hjälper mig att hålla på med uppgiften att ställa in en timer för fokuserade arbetspass. Det är en smart teknik. Det skapar en känsla av brådska, vilket kan vara mycket effektivt. Rätt. Dessutom håller jag mig frisk att ta regelbundna pauser. Hur brukar du hantera din tid? Jag föredrar att skapa ett detaljerat schema. Att veta vad jag behöver göra håller mig organiserad. Det låter produktivt. Tycker du att det hjälper dig att undvika förhalning? Ja, det gör det. Att ha en tydlig plan gör det lättare att hålla sig på rätt spår. Jag tror att jag borde prova ett mer strukturerat tillvägagångssätt och se hur det fungerar för mig. Lektion 13. Landets berättelse. Morgon Anna, visste du att det här området en gång ägdes av några rika hyresvärdar? Hej John, verkligen. Det visste jag inte. Vad hände med landet? Hyresvärdarna bestämde att de kunde tjäna mer pengar på marken om de vräkte hyresgästerna. Det är olyckligt. Vräkning kan ha en så stor inverkan på samhällen. Absolut. Det förskjuter ofta familjer och stör den lokala kulturen. Det är tråkigt att tänka på de människor som förlorar sina hem. Fanns det några protester mot det? Ja, det fanns. Samhället gick samman för att kämpa för deras rättigheter, vilket är inspirerande. Det är bra att höra. Ibland kan kollektiva åtgärder leda till positiva förändringar. Exakt. Det är viktigt för människor att stå upp för det de tror på. Lektion 14. Upprätta en morgonrutin. Hej Anna, det är jättebra. Jag har tänkt skapa en morgonrutin själv. Hej John. Morgonrutiner kan verkligen sätta en positiv ton för dagen. Vad har du i åtanke? Jag funderar på att lägga till träning, en hälsosam frukost och lite läsning. Det låter som en underbar plan. Träning kan öka energinivåerna och förbättra fokus. Exakt.
Jag har hört att en konsekvent rutin också kan minska stress. Absolut. Det ger dig en känsla av kontroll och prestation redan från början. Jag vill också ta mig lite tid för mindfulness eller meditation. Det är en fantastisk idé. Det kan hjälpa dig att centrera dina tankar och öka klarheten. Jag måste börja i det små och gradvis bygga vidare på min rutin. Några tips för att hålla sig till det. Att föra en dagbok för att följa dina framsteg kan vara riktigt motiverande. Plus, var inte för hård mot dig själv. Bra råd. Jag är exalterad över att börja denna resa och se hur den förändrar mina morgnar. Lektion 15. Viktigt att handla mat. Hej Anna, jag funderade på att göra en lista med häftklammer för vår nästa matresa. Hej John, det är en bra idé. Vad tycker du att vi ska ha med? Jag tror att vi bör börja med saker som ris, pasta och konserverade bönor. De är väldigt mångsidiga. Absolut. Och glöm inte kryddor och oljor. De kan verkligen förbättra smakerna i vår matlagning. Rätt. Hur brukar du bära hem alla dina matvaror? Jag gillar att använda återanvändbara påsar. De är lättare att bära och mer miljövänliga. Det är smart. Jag kämpar ibland med tunga väskor. Jag kanske behöver investera i en rejäl kundvagn. En vagn låter nyttig, speciellt för större resor. Det hjälper också till att fördela vikten jämnt. Exakt. Jag tycker att planering framåt gör matinköpen mycket effektivare. Lektion 16. Utmana status quo. Morgon Anna, har du hört talas om Didriksson och hennes utmaningar mot AAUs föråldrade regler? Hej John, ja. Det är inspirerande hur hon vägrade att acceptera dessa föråldrade regler. Absolut. Hennes beslutsamhet att förespråka förändring är lovvärd. Det är det verkligen. Att utmana status kräver mycket mod och övertygelse. Definitivt. Didriksson skapade ett prejudikat för framtida idrottare att kämpa för sina rättigheter. Exakt. Det är viktigt för idrottsorganisationer att utvecklas med tiden. Jag håller med. Genom att utmana dessa regler banade Didriksson vägen för större jämlikhet i idrotten. Ja, och det uppmuntrar andra att stå upp för det de tror på också. Det är fantastiskt hur en persons handlingar kan skapa en krusningseffekt för förändring. Lektion 17. Utvidga vår cirkel. Hej Anna, våra picknickplaner håller på att formas. Ska vi bjuda in någon annan till oss? Hej John, det låter bra. Kanske skulle våra vänner från engelska klassen vilja följa med. Det är en underbar idé. De kanske gillar utflykten och det kan vara en rolig chans att träna engelska. Exakt. Dessutom är det alltid trevligt att umgås utanför klassrummet. Tror du att de skulle vara intresserade av att ta med mat eller spel? Jag slår vad om att de skulle. Det kan göra picknicken ännu mer livlig och interaktiv. Bra poäng. Jag skickar ett meddelande och ser vem som är intresserad av att gå med oss. Perfekt. Jag också.
Jag ser Det fram kommer att emot vara en ett rolig dag utmärkt fylld med tillfälle mat att och skratt. stärka våra vänskapsband. Lektion 18. Håll dig solsäker. Hej Anna, jag har funderat på hur viktigt det är att hålla sig skyddad från solen. Hej John. Jag kunde inte hålla med mer. Att använda solskyddsmedel är alltid avgörande för hudens hälsa. Exakt. Jag tycker också att det hjälper mycket att bära hattar och solglasögon. Det är bra tillägg. En bredbrättad hatt kan verkligen skydda ditt ansikte från skadliga strålar. Rätt. Och det är viktigt att återanvända solskyddsmedel med några timmars mellanrum, särskilt när du är utomhus. Absolut. Många glömmer det, vilket kan leda till solbränna. Förhoppningsvis fortsätter medvetenheten kring solsäkerhet att växa. Ja, utbildning om riskerna med UV-exponering är avgörande för alla. Det handlar om att ta de små stegen för att skydda oss själva och njuta av naturen på ett säkert sätt. Lektion 19. Omfamna det ovanliga. Morgon Anna, jag hörde att de kommer att ha läskiga ljud från en bandspelare i evenemanget nästa vecka. Hej John, verkligen. Det låter spännande. Vad är syftet med dessa ljud? Det är en del av ett kreativt projekt för att väcka känslor. Det är dock bara några dagar i månaden. Det är fascinerande. Att engagera publiken genom ovanliga ljud kan vara ganska effektivt. Exakt. Det är ett unikt sätt att skapa en uppslukande upplevelse. Har du varit på något liknande någon gång? Jag har. Jag gick till en konstinstallation där ljud spelade en stor roll i den övergripande atmosfären. Låter fantastiskt. Det kan verkligen förändra uppfattningen om konsten, tror du inte? Definitivt. Ljud kan framkalla minnen och känslor som bara visuella bilder kanske inte. Jag är exalterad över att se hur de införlivar dessa läskiga ljud i evenemanget. Lektion 20. Skapa en morgonrutin. Hej Anna, jag har tänkt att det låter som en välplanerad morgonrutin du har. Hej John, tack. Jag försöker göra det produktivt men ändå roligt. Hur är det med dig? Jag borde försöka införliva några av dessa element i mina morgnar. Vad rekommenderar ni? Att börja med lite lätt stretching eller yoga kan verkligen ge dig energi för dagen. Det låter trevligt. Jag måste också fokusera på att äta en hälsosam frukost. Absolut. En näringsrik måltid kan kickstarta din ämnesomsättning och förbättra koncentrationen. Jag har hört att planering kvällen innan också kan hjälpa till att effektivisera morgonrutinen. Ja, att förbereda din outfit och dina måltider i förväg kan spara mycket tid. Det ska jag definitivt prova. Det kan hjälpa mig att känna mig mer organiserad och mindre bråttom. Lektion 21. Upptagna dagar framåt. Hej Anna, det låter som att vi båda har hektiska dagar framför oss. Hej John, ja. Jag har ett fullt schema med möten och uppdrag i rad. Samma här. Jag försöker prioritera mina uppgifter för att hålla mig organiserad. Det är ett smart tillvägagångssätt. Hur brukar du prioritera vad du ska ta tag i först? Jag gör ofta en att göra-lista och rangordnar uppgifter efter brådska och vikt. Bra idé.
Jag gillar att använda en planerare för att visualisera min dag. Det hjälper mig att hålla fokus. Det är en värdefull teknik. Förhoppningsvis kan vi båda lyckas få allt gjort effektivt. Verkligen. Och om vi håller varandra ansvariga kan det underlätta. Absolut. Låt oss kolla in med varandra senare för att se hur vi går framåt. Lektion 22. Navigera i nya upplevelser. Morgon Anna, jag tänkte på vår kommande utflykt. Det låter bra. Hej John, jag håller med. Jag är exalterad, men hur är det med säkerheten? Det är en viktig punkt. Jag vill definitivt inte hamna i en skissartad situation. Exakt. Vi borde välja ett säkert område och kanske till och med undersöka det i förväg. Bra idé. Att kontrollera recensioner eller rekommendationer kan hjälpa oss att hitta de bästa platserna. Ja, och det kan vara klokt att resa i grupp för ökad säkerhet. Håller med. Det är alltid bättre att ha vänner i närheten, särskilt på okända platser. Och vi kan dela ansvaret att hålla ett öga på våra tillhörigheter. Perfekt. Med lite planering får vi en rolig och säker upplevelse. Lektion 23. Göra webbsidor interaktiva. Hej Anna, jag har undersökt hur möjligt det är att göra webbsidor interaktiva. Hej John, det låter spännande. Vilka aspekter fokuserar du på? Jag tittar på multimedia-element som videor och animationer för att engagera användare. Det är ett bra tillvägagångssätt. Interaktiv innebär att läsare kan delta aktivt istället för att bara läsa. Exakt. Att lägga till frågesporter eller omröstningar kan öka användarnas engagemang avsevärt. Ja, och att integrera knappar för delning av sociala medier kan också förbättra interaktionen. Jag håller med. Ju mer interaktiv sidan, desto mer sannolikt kommer användare att återvända. Absolut. Det skapar en gemenskapskänsla och uppmuntrar feedback. Jag är glad att experimentera med dessa idéer och se hur de förbättrar användarupplevelsen. Lektion 24. Planera en resa. Hej Anna, ja. Jag ska köra dit i helgen. Har du några specifika aktiviteter i åtanke? Hej John, det låter spännande. Jag tänkte att vi skulle kunna utforska några lokala vandringsleder. Bra idé. Vandring är ett underbart sätt att få kontakt med naturen och hålla sig aktiv. Absolut. Dessutom är det ett fantastiskt tillfälle att ha några vackra fotografier. Känner du till några speciella stigar som rekommenderas? Jag har hört att Silver Lake Trail erbjuder fantastisk utsikt och är lämplig för alla nivåer. Det låter perfekt. Jag älskar stigar som är tillgängliga men ändå givande. Exakt. Vi borde också packa en picknick att njuta av på toppen. Jag är allt för det. Det ger en fin touch till vårt äventyr. Lektion 25. Konstens magi. Morgon Anna, jag har alltid dragits till landskap och naturmålningar. Hej John. Jag älskar dem också. De kan ge en sådan känsla av lugn. Exakt.
Det är något så lugnande med att vara omgiven av natur i konsten. Ja, och de väcker ofta känslor av nostalgi eller vandringslust. Har du en favoritkonstnär som är känd för landskapsmålningar? Jag beundrar Claude Monets verk. Hans användning av ljus och färg är fascinerande. Monet är fantastiskt. Hans målningar fångar naturens väsen vackert. Jag uppskattar också hur olika konstnärer tolkar landskap i sina unika stilar. Verkligen. Varje konstnär kommer med sitt perspektiv, vilket gör konsten så mångsidig och berikande. Lektion 26. Rättvisa i produktutveckling. Hej Anna, jag läste om ett nytt företag som knyter band till sina produkter. Det är ganska innovativt. Hej John, verkligen. Vilken betydelse har banden? De uppmuntrar rättvisa i produktionsprocessen, vilket säkerställer etiska inköp. Det är ett lovvärt tillvägagångssätt. Det är viktigt för företag att förbättra sina produkter på ett ansvarsfullt sätt. Absolut. Konsumenter blir mer medvetna om var deras produkter kommer ifrån. Ja, och transparens i produktionen kan bygga förtroende mellan varumärket och dess kunder. Exakt. Det är en win-win situation för både företaget och konsumenterna. Jag hoppas att fler företag antar liknande metoder i framtiden. Jag också. Det är viktigt för oss att stödja företag som prioriterar etiska normer. Lektion 27. Heta dagar vid vattnet. Hej Anna, minns du veckan som vi var där? Det var väldigt varmt. Hej John. Ja. Solen gassade ner, men vattnet var fortfarande så uppfriskande. Exakt. Jag älskade hur vi kunde svalka oss efter att ha tillbringat tid i solen. Jag också. Simningen kändes som en perfekt flykt från värmen. Gillade du strandaktiviteterna? Definitivt. Att spela beachvolley var en höjdpunkt för mig. Hur är det med dig? Jag gillade verkligen att bygga sandslott och samla snäckskal längs stranden. Det låter kul. Det är otroligt hur enkla aktiviteter kan skapa sådana bestående minnen. Lektion 28. Välja pizzapålägg. Morgon Anna, när det kommer till pizza älskar jag pepperoni och svamp. Hej John, det är klassiska val. Men låt oss gå med halv ost för variation den här gången. Det låter som en bra idé. Ostpizza är alltid en publikbehagare. Exakt. Det balanserar fint med påläggen. Vilka andra pålägg gillar du? Jag gillar också oliver och paprika. De ger en fin krunk och smak. De är läckra. Jag föredrar lite värme, så jalapeos är min favorit också. Kryddig jalapeos kan verkligen lyfta smaken. Kanske kan vi ha en blandning av allt. Det skulle vara perfekt. En variationspizza är alltid roligare att dela med sig av. Jag är exalterad över vår pizzakväll.